Som ni ser så har vi fått lite tillökning här. Vår vän Isabelle som såg hur vi hade det, vi kunde inte hålla sig. Så hon också har kommit hit nu. Med på vårt äventyr. Idag, på vår första dag på Garden Route, besökte vi Kango Wild Life Ranch. Och där fick vi klappa kiras, geparder. Remurer. Och nu är vi på vår andra aktivitet här på Elephant Sanctuary. Vi har fått gå med elefanterna och hålla dem i deras snabla. Vi har fått mata dem och ja, se hur de har det här. Vi lärt oss deras namn, en heter Tando, det betyder kärlek. Så det här var våra två aktiviteter under vår första dag och vi kommer vara här i 3 dagar och göra fler roliga saker. Så check it out. Yes. Idag är vi på dag 2 på The Guardian Route och idag har vi bland annat gjort kloofing. Man klättrar typ i vattenfall och i berg och man badar, man hoppar från en klipp och det var så fantastiskt men det var väldigt kallt. Det var en helt sjuk upplevelse, man hoppar från berg ner i en stor fors eller sjö eller vad man kallar det, det var iskallt i vattnet. Så flod. En flod, ja det var helt, helt crazy. Och vad har vi gjort nu? Nu, sen gick vi till Monkeyland. Och så var vi på, i en park där man såg tigrar, lejon och så som leoparder. Ja. Och de här är då behandlade på ett väldigt bra sätt. Det är folk som har lämnat sina djur där som typ har haft lejon hemma. Och så har de tröttnat på dem och så istället för att lämna ut dem i friheten. Vilda där de inte hade klarat sig. Ja. Så då gör de i en park och blir välbehandlade. Och sen så då Monkeyland. Och nu så har vi precis hoppat bungyjump från världens största bungyjumpbro. Mm-hmm. Vi var så nervösa innan att vi höll på att kissa på oss. Men sen efter, det var helt amazing. Det var en helt sjuk känsla. Ja, det var det roligaste jag gjort. Det går inte att beskriva känslan. Så nu får ni se lite videos på vad vi har gjort idag.